23 eller 18. Vad säger den? Ett klot har volymen B kubikcentimeter och arean B kvadratcentimeter. Bestäm klotets radie och det exakta värdet på B. Ja, okej. Så har vi volym är lika med 4 multiplicerat med radien upphöjt till 3 multiplicerat med pi. Dividerat med 3. Och arean är 4r upphöjt till vad blir det? 2 bara. R upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Då så. De har samma, ja. De är lika stora. Så det här också är lika med, den här är lika med B. Den här är också lika med B. Så de är lika stora. Så har vi. Fyra R upphöjt till 3. P. Dividerat med 3. Är lika med 4 R upphöjt till 2. P. Så har vi. Om vi multiplicerar båda led med 3 där. 3. Sen dividerar vi båda led med 4. Pi. 4. Pi. Så den här blir 1. Den här blir 1. Den här blir 1. Så den här blir 1. Den här blir 1. Så har vi bara R upphöjt till 3 på vänstra leden. Vi har R upphöjt till 2. Multiplicerar med 3. Så har vi, dividerar vi med R upphöjt till 2, R upphöjt till 2, den här är 1, så har vi bara R kvar är lika med 3. Vi pratar om centimeter, så måste vara radien är centimeter. Nu är det B vi pratar om. Som är, vi kan använda arean, det är lättare att räkna, 4 multiplicerar med 3, upphöjt till 2 multiplicerar med pi. Så har vi 9 multiplicerar med 4 är 36 pi kvadratcentimeter är det. Eller ungefär 36. 36 pi. Nej, 36 pi. Så har vi 113, ungefär 113 kvadratcentimeter. Eller, den här nu, B är antingen 113 cirka kubikcentimeter eller 113 kvadratcentimeter. Eller det lättaste att B är det exakta värdet 36 pi kvadratcentimeter eller 36 pi kubikcentimeter.